För mig är cykeln frihet. Det tar mig till jobbet, till skolan och det där joggapasset på torsdagar. Det tar mig till affären när mjölken är slut. Att cykla är en perfekt start på min dag. Jag får upp pulsen och känner hur kroppen vaknar till för varje tramtag jag tar. Det är härligt, det är skönt, det är kul. Det är bra för mig och det är bra för miljön. Det är något speciellt med att uppleva alla årstider på cykeln. Att andas in den friska luften en frostig februarimorgon eller en tur på Skarholmen en augustikväll. Jag får en stund för mig själv. Jag hinner sortera tankar, både stora och små. Saker och ting blir klarare, saker och ting blir enklare. På cykeln är jag närvarande. Cykla nu! Tillsammans med mig och alla andra, varje dag, året runt.